Prinsessan Sofia och prins Carl Philip bjuder in den allra närmsta kretsen av vänner till en hemlig fest på fredag kväll. På exklusiva nio rum ska de ha en sittande middag. och För att få tillträde måste varje gäst betala in 2500 kronor i förskott. Vänner som Stefanie av Klercker med sin Jonas Bergström det vill säga Madeleines ex festman Louise Gottlieb, Lovisa De Jär och Cecilia Fors är bland de inbjudna till det påkostade kalaset. Syftet med middagen är att samla in pengar till Sofias tidigare välgörenhetsorganisation Project Playground där prinsessan nu efter bröllopet är hedersordförande. Under kvällen ska Carl Philip och Sofia ha en auktion där en rad exklusiva saker ska auktioneras ut. Både prylar och upplevelser.